till för er att spela. Vad är det för dag? Den är stämd. Woo! Det är inte varje dag man spelar med stämd gitarr, eller? Det är tisdag idag. Jag har frågat dig, Peter. Lördag. Nej, det är inte lördag. Det är lördag, för fan! Nej, för fan. Då har ni inte varit här. Det är lilla. Då har ni varit ute och slått. Vad heter det? Det är inte lördag idag, det är tisdag. Ish. Det är att jag har aldrig gått och kollat på en morgonskonsert på tisdag och headbanget och betett mig så som ni gör. Tack så hemskt mycket, Luleå. Sen att spela, det är en helt annan sak. Det gör jag varje kväll. Det älskar jag. Det här är en låt till alla vackra, oskäggiga kvinnor i Luleå. Nej, låt inte take this life.